Ja, nu ska vi ut och åka rallybil. Hur känns det? Det känns jättekul. Har du åkt rallybil innan? Jag har inte det. Men det känns som att det här kommer bli väldigt roligt. Jag är faktiskt lite nervös. Jag ska inte skjuta under stol, men jag är nervös. Jag tror att vi skulle nog kunna komma upp i en 130-140 någonting på de snabba ställena nog. Finns det något speciellt de ska tänka på när de sätter sig där? Nej, det är att försöka vara så lugna som möjligt och ja, hålla i sig så bra det går. Det är bara att tuta och köra då? Jajamän, gärna. Rallybil för första gången. Hur kändes det? Det kändes sjukt ärligt. En grym adrenalinkick i hela kroppen. Var du rädd? Nej, det var jag inte. Per-Ola känns som en annan erfaren förare. Han visste vad han gjorde, så det var bara att luta sig tillbaka och njuta. Ja, det var jätteroligt. Var det. Det var en enorm adrenalinkick i början. Alltså. Riktigt kul. Var det som du förväntade? Jag vet inte riktigt. Alltså, ja, det kan man väl ändå säga. Alltså, det var roligt, det förväntade man ju också. Så, ja, det var det. Blev du rädd någon gång? Nej, faktiskt inte. Det kändes tryggt. Han var en stabil förare. Han blir svår att slå i Smålandsrallyt.